Ja, det här är då hittepåhyllan. Allt det här är hittepå. Och kolla, om vi have a dream. Skäll ut Harry Potter. Ja, då är det dags nu då att hämta lite käk. Fixa lite sånt, men först ska man låsa upp vrålåket här nu då. Vad bra, kolla här. De har förstört fasaden. Obehagligt. Vad här har vi till exempel här nu då. Urusel fasad. Man ringer hyresvärden och gnäller. Så åt han att fixa fasaden. Oj. Och då håller de på att byta rören. Det är fasaden som behövs bytas ut.